Nu. Jävlar. Vad fan är datorn? Vad håller du på med? Ja, nej. Jag måste bara säga filmen. Two Girls One Cop. Den om tjejerna och polisen. Pippin, det är ingen polis i den filmen. Pippin! Jag vill bara se klart den. Jag gillar thrillers. Pippin, är du galen? Mm. Det heter Cop, inte Cop! Fan! Den börjar asnice, men sen... Pippin! Jag sa ju det, titta bort! Nu! Det var bajs! Pippin! Sluta titta! Gandalf! Hjälp! Jävla idiot! Flytta dig! Berätta. Hur mycket han du säga? Jag såg ingen polis. Koncentrera dig. Vad är du säger? Bajs. Brudarna. Bajsar de? Mycket bajs. Bara kack. Jag trodde det skulle vara en polis också. Men det var bara tjejerna. Kopp. Du betyder mugg. Inte polis. Ja, det förklarar ju för fan allt.